odlarvänner! Välkomna till en kortis från Skillnadens trädgård. Jag heter Sara Bäckmo och i mitt land nu så finns det kvar 2 stycken fänkålar som måste skördas och jag tänkte jag skulle dela det ögonblicket med er. Jag älskar att odla en typ av fänkål som kallas för knölfänkål, alternativt sötfänkål. Och om ni kommer lite närmare här nu så ska ni få se hur den ser ut när den växer i landet. Här står en jättefin knölfänkål. Och det räcker att man bara fingrar lite grann på blasten så förstår man vad det är för en typ av växt. För den doftar av den här härliga lakritstonen. Kolla va, vilken mäktig grönsak. Så himla fin. Den här har ju fått, men den har verkligen livslust. Den har bildat nästan som sidoklunsar. Flera fänkålar i en. Otroligt tacksamt för den som tycker om fänkål. Här ser du tydligt varför den kallas för knölfänkål. Det finns också varianter av fänkål som kallas för kryddfänkål. Och den bildar inte den här knölen då, utan den ser ut mer som en dill och odlas ju för att den blommar och sätter jättefina fänkålsfrön. Det gör också den här växten. Men vi vill ju inte att den här växten ska gå i blom. Vi vill att den ska bilda den här knölen. Knölfänkål, sötfänkål odlas från frö. Och jag förodlar alltid min fänkål. Den är lite kinkig att odla. Den tycker inte om att odlas där lagom frångås, om jag ska uttrycka det milt. Den vill ha lite av allt. Den vill ha ljus, den vill ha värme, den vill ha gödsel, den vill ha vatten. Men inte för mycket av någonting. Egentligen bara vatten. Den tycker om mycket vatten, då utvecklas den jättefint. Men den tycker inte om att stå och trängas med många andra växter, vill ha lite avstånd. Och om man misslyckas med sin fänkål första gången på säsongen så sår man nytt. Därför att förutsättningarna vädermässigt och i landen ändras hela tiden. Och rätt som det så gillar fänkål läget och då blir den så här fin. Jag har skördat ett 10-tal fänkål hittills i år. Och nu har jag bara denna och ytterligare en kvar. Och vi ska ta den andra också så ska du få se hur skillnaden är på de plantorna. Här ser du 2 knölfänkålar. Samma sort. De är sådda vid samma tidpunkt och de är planterade i landet vid samma tidpunkt och de har fått ungefär samma sak. Men någonting har gjort den här plantan lite stressad så att nu börjar den att gå i blom. Och det är alltså det som händer när fänkål inte bildar den här schyssta knölen. Utan förr eller senare, det kan vara precis när plantan är nyligen utplanterad också, att man märker att den börjar växa liksom lite mer på höjden och inte utvecklas så mycket i bredd. Så. Och då kommer det snart att bildas en blomstängel här inuti. Och den ser ut ungefär som en kraftig dillblomma sen som växer upp. Så fort man ser antydan till det så är det dags att skörda sin fänkål. Och fänkålen är oerhört värdefull som mat också i det här stadiet innan så att säga den börjar att gå i blom. När den blommar och blir så här stor och avlång så är innanmätet mer fyllt av en blomstängel som kan med tiden bli ganska träig. Men innan den har kommit så långt så är den fortfarande användbar och den är jättefin till exempel att pickla i det här stadiet. Så knölfänkål, sötfänkål är detta.
Och ett tips om ni vill odla den här typen av fänkål är att inte så liksom 50 plantor på en gång. Därför att ofta blir fänkål färdig att skördas vid samma tidpunkt. Och då står man med otroligt mycket skörd och den är ganska svår att ta hand om. Och det är ingenting som man äter sådär liksom, att man gör en rätt med 3 fänkålshuvuden på en och samma gång. Så det är mycket bättre att så vid upprepade tillfällen. Och jag har en ny sådd med fänkål som är på väg ut så att jag sår lite då och då under sommaren. Den utvecklas fint på hösten så den är värd att så också på sommaren. Och vad ska jag göra med de här plantorna? Den som håller på att gå i blom, den kommer att bli en coleslaw, alternativt att jag picklar den. Jag har redan picklat flera burkar, det är mitt favorit pickles på smörgåsar under vintern. Den här fantastiska, den kommer att bli bräserad. Och då kokar jag den i en ganska kraftig buljong. Eventuellt kommer jag också gratinera den efter att den är braserad med lite ost på, parmesanost eller så, tycker jag är jättegott. Knölfänkål. Odlingsvärd och vacker och god. Lycka till!